Nej, det är nästa. Okej, ladda. Skjutet. Granaten. Jag bestämmer. Hatta på den! Stå framför så till helikultet. Detta gör en film. Ja, pravi, jag snimar. Granaten. Granaten. Vill du, Tata? Ja, vill du. Filma? Ja, ja, filma. Oj, vi död! Så, aj, последний put. Så. Så, dosta. Så, slut på filmen.